Sikker på han. Det var en jättestor fågel faktiskt. Nej, precis. En meter bredvid mig. Vilken tur jag hade. Så tittade jag på skolan. Nice fixtures. Where is the fishing? Motor. Magnusson fixtures. Hello. Kuhn machinery and Magnusson fixtures. Kunskapen 66. Listen to the bell. I'm coming, that's what I'm doing.